Hej. Tjena. Välkommen till Båstad. Tack Torbjörn. Hur var gruset? Mycket skönt. Ja, jätteskönt att komma tillbaka. Jag sa det, vad var det jag sa när jag kom in? Weho! Nej, det sa jag inte. Jag sa fan vad skönt att komma tillbaka. Hur är det för er då? Lämna gräset för gruset? Ja, det är ju väldigt annorlunda. Men samtidigt en skön transformation, tycker jag. Mm. Det är ju, ja, precis. Det är ju, gräs går väldigt, väldigt snabbt och lågt och grus är väldigt högt. Men, det är högt och lågt. Gå från högt, nej, från lågt och snabbt till högt och lite långsammare. Jag har ju hållit mig på gruset som tur är. Så är det. Och ni ska hålla er här på gruset så länge ni kan den här veckan. Filip, du har en häftig partner. Ja. Berätta. En polack. Lukas Kubot. Får jag chansen att spela med. Det ska bli roligt. Som har spelat med Robin Lindstedt och som har gjort vunnit Grand Slam också. Ja, två gånger tror jag. Och varit tankar detta i världen. Just det. Så det ska bli... lärorikt, minst sagt. Hur kommer det sig att ni spelar ihop? Det är Magnus som har satt ihop det. Så det tackar jag för. Det var okej för dig? Det går bra för mig. André, du kör vidare med Ben Mac. Uttalar honom nu han. Skit också. Laffan. McLachlan. Laklan. McLachlan. Ben McLachlan. Ja, du lär dig. Ja, bra. Ska jag kunna detta när ni nästa spelar? Gång. Ja, fram till finalen, då ska jag kunna det. McLachlan, ja exakt. Just det. Hur har det funkat för er på sistone? Jag har spelat bra. Bra tennis faktiskt. Håller bra klass. Hög nivå, men har haft lite... Det hatar jag egentligen, det ordet. Men några tuffa förluster, väldigt nära små marginaler. Är inte de fram i finalen nu till och med? De ni förlorar mot i Wimbledon? Jo, det är de. Mm. Det var oerhört nära där ju. Ja, jo, det var en ganska brutal torsk där. Men som sagt, vi jobbar på ihop och tror verkligen på det här, så nothing changes. Vilka förväntningar har ni båda två inför veckan? Förväntningar, ja. Det är en match i taget, men ja, det ska bara bli kul att spela. Sen hoppas jag att det blir fyra matcher. Väldigt svenskt svar. Mycket bra svenskt svar. Var det tråkigt? Det var ju bra.